vi ett slutresultat. Det är Celine som vinner med bästa vänna på hemmaplan i Spektrum. Och glädjen står högt i tak. På andra plats har vi Vendela från Sverige. På tredje plats Mattias från Danmark. Och på en fin fjärde plats Linn från Finland, som har gjort en alldeles fantastisk insats här under veckan. Precis som Sister Twister. Här finns en och annan som är lite förvånad över att det inte gick bättre för Finland, det vet jag. Väldigt många förstår sig på det här på plats och ställe var helt övertygade om att Finland skulle vinna. Men det är det här som är charmen i en TV, det kan gå precis hur som helst. Trofé är ditt. Celine, du har vunnit MGP Nordic 2007! Och hon gråter, förstås. 12-åriga Celine. Jag vet inte om hon ler eller om hon gråter. Åh! Du må få igen pusten. Celine Solemsløk, Helgemo heter hon. Hemma från Gjødme. Kommer du til å synge sangen din en gang til? Mitt tid. Jeg tror det går av seg selv. Ja, hva med til ære for dette publikummet? Ja. Og til ære for hele Norden. Alle 8 finalister vi har sett her i dag er jo vinnere. De har taget seg videre til denne store tävlingen, og alle har presteret veldig, veldig, veldig bra. Årets MGP Nordic. Hatten av for dem alle sammen. Med Linn og Sister Twister i spetsen. Du skal få noen sekunder for å...